Att tvinga någon till sex, det kallas våldtäkt. Det är ett brott. Men de som våldtagit kan slippa straff. Om till exempel en man säger att han våldtog en kvinna när han sov. Det är ovanligt att män kan tvinga någon till sex när de sover. Ändå är det ganska många som slipper straff. Det visar en undersökning som Sveriges Radio gjort. Av 18 sexdomar slapp 5 personer straff.